snabbare bil, eller hur? Ja, snabb, men ändå förhållandevis. Det fanns en massa olika versioner av just den här Chevrolet Camaro. QP eller Camaron på den tiden var ju den här sportiga kupén, och cabriolet fanns det också, men den fanns särskilt, så fanns det ju med olika versioner. Den hade ju RS som stod för rallysport, och sen så har du SS, och sen så kommer ju Z28. Det här är en RS, en rallysport, och det ser man på olika lister, och det är massa små delar. Det är inte motorn, det kanske inte är det viktigaste i den här versionen, utan det kom senare SS starkare. Men det finaste med den här bilen, det är ju att den är svensksåld. The 68 is the icon car. Exakt. Den är ju orörd på det sättet. Den är ju lite förbättrad, lite fixad, men den är i stort sett ett orört originalskick. Och cool lampor som har led. De där som öppnar sig här. Exakt. Ja, och just på det här exemplaret så är de faktiskt vakuumstyrda fortfarande. Ja. Det här vakuumet, det här systemet gick ofta sönder. Ja. Men den här ägaren, han har verkligen vidgjort sig att han ska ha dem fungerande på det sättet. Enda felet jag ser på den här är att den tvåradiga skyltarna är borta. Ja, det är tungt att se. Ja, det om det är det enda felet så... Ja, det är faktiskt det enda jag... annars är den ju helrätt. Jag personligen går alltid igång på de här svensksålda jänkarna, med de här plåtfälgarna och plåtsidorna, liksom på de kromade fälgsidorna. Ratten är tydligen utbytt också, men den verkar vara ganska tidstypisk. Och så det här dubbla automatiskt. Ja, det är som en flyg ja, eller båtgas eller flyg. Ja, flyggas, ja, visst. Det är rå, härlig, svensksåld och i stort sett orörd. Ja, och väldigt bra skick. Ja, det finns lite små fixer, men det här är ju känslan. Ja, precis. Härligt.